Det är ingen tydlig riktning för Stockholmsbörsen denna tisdag. Index handlas runt nollan och det är små rörelser runt om i Europa. USA de har haft lång helg och startar upp trögt när Wall Street då öppnar upp igen. Välkomna till Börskoll denna 20 februari. Swedbanks chefstrateg Mattias Isaksson är positiv till börsen och levererar två aktierekommendationer idag. Så tittar vi närmare på köktillverkaren Nobia som faller tvåsiffrigt efter miljardemission och svag försäljning. Men vi börjar dagens börskoll i profilklädesbolaget New Wave som avancerar 4% efter att ha höjt sitt marginalmål. Samtidigt så behåller bolaget tillväxtmålet. VD Torsten Jansson är med oss nu. Välkommen till sändning. Det nya rörelsemarginalmålet ligger på 20% upp från tidigare 15%. Marknaden har ju varit lite fundersam på om ni skulle lyckas hålla upp era marginaler. Får det här tvivlarna att tystna? Det får vi se. Det vet man aldrig förväg. Men du kan säga, nu gjorde vi 15% i rörelsemarginal redan 21 och sen 17 och sen 16,4. Och det är ju märkligt att ha ett mål som man håller eller överträffar år efter år då. Och vi har många bolag som ligger väl över 20 och ända upp mot 30, så att vi vet att det är möjligt att göra bort och göra det. Mm. Ja, ni hade 19% marginal här i fjärde kvartalet, 16,6% för helåret 23. Ser du det här nya målet som försiktigt eller som aggressivt? Realistiskt skulle jag vilja kalla det, för att det är ju alltid så att vi som erfarenhet så kommer vi inte att lyckas i alla bolag samtidigt någon gång sannolikt. Så vi måste ju en bit över 20 i ett antal av företagen för att slå 20 totalt då. Så jag tror det är ett realistiskt mål och ja, skulle jag säga. Ni väljer ju att låta tillväxtmålet som gäller över en konjunkturcykel ligga oförändrat på 10-20% per år, vara 5-10% organisk tillväxt. Hur kommer det sig att ni låter det här ligga fast? Ja, men vi tror det är en lagom takt. Nu växlar det. Det blir ju aldrig liksom en jämn tillväxttakt. Tar man förra året så var det ju till och med en liten negativ tillväxt på bolaget. Och framförallt på sportsidan som var jättetuff. Tar du året innan så hade vi 32% tillväxt med bara 20 organiskt. Men 5-10 organiskt och 5-10 via förvärv i ett snitt. Det tycker vi känns bra. Det klarar våra finanser utan vidare. Det tror jag också vi ska klara att leverera det. Och varför väljer ni inte ett snävare spann? 10-20%, det är ju ganska brett. Ja, men det får nästan vara så när man gör det på årsbasis. För att om man tittar, som jag sa, förra året då var ju 20% organiskt. Och förra året ett litet minus organiskt. Så att det går ju aldrig i takt. Och förvärv är ju ännu svårare att pricka in. För vi är ju ganska kräsna när vi förvärvar. Så att du kan säga att vi gjorde ju två stora förvärv 2005-2007. Sen gjorde vi två stora i USA och Kanada 2012. Och sen gjorde vi inget förrän nu nyligen då, när vi gjorde två igen. Och det var BTC och Tenson. Så att man måste se det som ett snitt. För att det går aldrig att träffa in ett visst förvärv varje år eller ens vartannat år. Om man ska vara kräsen, och det ska vi vara. Jag känner ingen hets på det, utan det ska vara bolag vi verkligen kan ha riktigt bra med på lång sikt. Det har nu gått en och en halv, nästan två månader på 2024. Vad ska vi förvänta oss från New Wave i år? Nej, men jag tror, som jag har sagt att jag tror det blir ett halvtufft år. I alla fall första halvåret. Och det gäller främst sporten. För där har ju våra kunder haft väldigt stora lager och prioriterat sin egen lagernedragning. Sen tror jag det vänder under Q3 på sportsidan. Och jag tror året totalt kan bli ett ganska starkt år. Härligt att höra. Stort tack Torsten Jansson för att du var med här i Börskoll. Tack så jättemycket, Olva. Tack, hej. Ja, lite fler bolag. Där hittar vi Evolution som är mest omsatt idag på Stockholmsbörsen. Stiger drygt 4,5% efter det har kommit besked om att New Jerseys spelmyndighet har avslutat en utredning mot bolaget utan att vidta några åtgärder. I övrigt är Tele2 och Nibe på vinnarsidan upp omkring 1%, medan bland annat Atlas Copco och Boliden hittas bland förlorarna med en nedgång på knappt 1,5%. Truecaller, ja, de rapporterade idag ett bättre resultat än väntat men lägre omsättning till följd av minskade annonsintäkter i Indien. Aktien steg först brant vid öppning men har sedan dess vänt till minus och faller nu drygt 6%. Vi lyssnar till vd från i morse.
Annonsmarknaden har ju varit svag ett tag nu och det är en effekt av att makron har förändrats, att företagen vill fokusera mer på lönsamhet så att man är försiktigare med sina investeringar och där har vi hittills inte sett någon förbättring än på annonsmarknaden i just Indien. Däremot i andra marknader utanför Indien så har vi börjat se faktiskt att annonsmarknaden har börjat ta fart igen. Så att det återstår ju att se när det sker i Indien. Just nu vet vi inte. Och därför har vi fokuserat väldigt mycket på de andra intäktsbenen. Truecaller for Business och vår subscription-tjänst, premiumtjänsten. Då, för att det är faktiskt det vi kan påverka på ett eller annat sätt. Kika på Biko som rasar 17% efter en rapport där resultatet kom in i linje med de preliminära siffror som bolaget släppte i samband med nedskrivningen i förra veckan. Och vd Maria Fors berättade i Börsmorgon att man just nu ser över sin forsknings- och utvecklingsportfölj. Vi har en makroekonomisk värld och en geopolitisk värld. Och som alla bolag så måste vi alltid kontinuerligt utvärdera var vi ska vara verksamma och var vi har bäst, vad våra produkter gör bäst nytta eller för kunderna. Försäljningar eller avyttringar av delar av bolaget en möjlig utväg då? Vi gör en genomlysning av verksamheten totalt sett, både i portfölj och genomlyser alla bolag. Så att vi återkommer under året med vilken väg framåt vi ska ta. Oscar Properties tappar 18% idag efter att både vd:n Carl Janglin och ekonomichefen Magnus Timgren har meddelat att de lämnar bolaget under måndagskvällen. Och så industrikoncernen VBG, de backar svagt hittills idag inför då rapporten, men den kommer klockan 14.30 så håll ögonen på den. Bolaget är ju på all time high nivåer och har stigit med 75% senaste året. Vi avslutar de här nyheterna med en blick mot USA där varuhuskedjan Walmart har redovisat ett justerat resultat per aktie på 1,80 per dollar i kvartalet ska jag säga. Och det var högre än förväntningarna på 1,65 dollar per aktie. Man spår dock att det justerade resultatet per aktie landar kring intervallet 1,48-1,56 dollar under nästa kvartal vilket då är lägre än väntade 1,60. Men aktien den handlas upp knappt 3% i förhanden. VNV Global, de var med redan i morse här. Man är upp kraftigt under gårdagen efter beskedet om att man avyttrar sitt innehav i Booksy, Thais, James Edition och Carla. Och man får in uppemot 600 miljoner kronor för de här avyttringarna. Aktien har då fortsatt upp omkring 6% idag och vd Per Brilliot berättade då att de behövde faktiskt stärka balansräkningen den här gången. Vi har ett obligationsförfall i januari 25 och liksom i och med att vi håller på i en del av kapitalmarknaden som inte är superlikvid så får man liksom börja i tid helt enkelt med att stärka balansräkningen. För vår typ av verksamhet ska inte finansieras med skuld. Vi har haft skuld som en brygga till en exit och nu har det liksom varit dåligt med exits under ett par stökiga år. Och då har vi den här skulden. Nu får vi vara lite mer aktiva kring exits. Eller att vi brukar vara liksom ganska laid back och sälja när bolagen säljs ändå. Mm. Men nu är vi lite mer proaktiva för att kunna betala av den här skulden. Och köksbolaget Nobia faller 25% efter att ha lämnat en svag rapport för fjärde kvartalet med en försäljningsminskning på 22%. Styrelsen meddelade också en miljardemission på totalt 1,25 miljarder kronor eller 70% av börsvärdet. Avgående vd Jon Sinton, han menar att pengarna ska gå mer än att finansiera fabriken i Jönköping. Dels handlar det om att minska skuldsättningen. Dels handlar det om att skaffa sig operationell flexibilitet i våran vardag så att säga, i våran verksamhet. Men framförallt handlar det också om att vi ska säkerställa att vi kommer igenom de här investeringarna. För det man ska komma ihåg är att vi klarar ju av att hantera den underliggande businessen även i svårare tider. Så på det sättet så är ju våran skuldsättning väl under våra finansiella mål. Så det här är en temporär väsentligen högre investering som vi har just nu. Och det är ju den vi ska komma igenom. Mm. Och det kommer vi göra på det här sättet med det här helhetspaketet som vi har satt på plats. Men du är inne på det att trots att ni vill få ner skuldsättningen samtidigt så förväntas ju er skuldsättningsgrad öka här under 2024. Ja, men det är en liten temporär effekt för den kommer relativt snabbt att minska senare. För vi har också fortsatta kassutflöden i samband med investeringen i Jönköping.
Längre version av den där intervjun hittar ni på di.tv. Men nu tar vi oss vidare i sändningen, för trots några mindre inflationshickor från både USA och Sverige så verkar börsen hantera makroklimatet väl. Swedbanks chefstrateg Mattias Isaksson kom hit till studion för att snacka förväntningar på fortsättningen, och så skickade han med två bolagsrekar också. Men det är ju så att den stora trenden är inflationen är på väg ner. Ja, det blir hack i kurvan, det såg vi igår i Sverige, vi såg det förra veckan i USA med mera. Men marknaden klarar av att hantera det ganska väl. Så att jag tror att tilltron till att inflationen är på väg ner, nästa steg från centralbankerna, det är sänkningar, det är tydligt. Och vad betyder det här för börsen då när vi ser de här räntesänkningarna som kanske skjutits fram något, i alla fall globalt. Men när vi ändå ser dem i horisonten, där, vad tror du det betyder för börsen? Men det intressanta här är ju att vi ser ju definitivt om vi jämför med början av året att de här förväntningarna har skjutits fram. Både startskottet för dem och hur många det ska ske under året. Men marknaden absorberar ju detta ganska väl, och jag tror det viktiga här är ju att räntesänkningar ska ju inte ske av fel anledning. Skulle det vara så att man liksom tvingar fram räntesänkningar, eller att de tvingas fram ska jag säga, av att ekonomin sakta ner, det vore ju inte bra. Men så länge att ekonomin går bra, vilket den gör parallellt då med att förväntningarna skjuts fram, då tycker jag inte det ser några större problem med det. Finns det oro att räntesänkningarna ändå kanske kommer för sent till slut? Ja, det finns det ju alltid. Jag menar, vi brottas ju fortfarande med bilden av att ja, men kan det vara så att de räntehöjningar vi har sett, att det är fördröjande effekt av det som inte har slagit igenom. Så att det här är ju svårt att se det hela, och ur ett inflationsperspektiv så borde centralbankerna vara redo att börja sänka räntan relativt snart som jag ser det hela. Ja, det har varit en hel del osäkerhet kring hur börsen ska ta vägen. Vad ser du för triggers här nu framöver? Det är det som är intressant tycker jag. Det är ju, vi är ju i ett läge, vi har pratat om ett tag om någon form av drömscenario. Det är ju lite ett drömscenario. Ekonomin i stort, och inte minst då i USA som är viktig både för världsekonomin men även för de finansiella marknaderna, överraskar positivt. Den är förvånansvärt stark, samtidigt som då inflationen har kommit ner. Och man börjar prisa in mer och mer av räntesänkning även om det skjuts lite och så här. Så att vi är ju i något scenario där liksom det optimala är att ja, men nu kommer ändå inflationen ner så pass långt så centralbankerna kan sänka. Ja, ekonomin har inte sagt att ner så pass mycket, så då börjar ju återhämtningsscenariot, vilket till stor del givetvis redan ligger i bilden, men börjar prisas in mer och mer från ett relativt hyfsat läge. Och då har vi en bra förutsättning för både världsekonomin, finansmarknaden och inte minst aktiemarknaden. Ja, ska man våga vara lite mer riskfylld här nu? Är det liksom läge aktier? Jag tycker att man ska vara överviktad aktier, det tycker jag absolut. Vi är lite förvånade måste jag säga över att styrkan har hållit i sig så pass länge. Vi hade avslutning på förra året, det har fortsatt ändå en underliggande optimism trots att det har funnits anledning till att ändå kunna backa bak lite och vi får se något litet bakslag, men vi ser inte riktigt det. Samtidigt har vi ju då haft en rapportsäsong generellt sett både i Sverige och globalt som har varit, den ger ju inte oss några direkta tecken till att vara väldigt oroliga. Det kan vara lite bolag för bolag, men generellt sett så är det en solid rapportsäsong vi har haft. Ja, vi ska komma in på lite specifika case snart, men rapportsäsongen som lider mot sitt snut, vad har du för totalbetyg på den, eller vad tar du med dig från den? Totalbetyget tycker jag ändå är gott. Bolagen levererar relativt starkt. Tittar vi återigen i USA som är viktig, där ser vi att bolagen har levererat bättre än förväntat återigen. Och vi ser att det inte, visst det är bolag som kommenterar om att det kan se lite svagare ut, men det är liksom ingen, det är absolut ingen panik, och det är generellt sett en ganska bra rapportsäsong återigen, och det gäller både Sverige, USA och andra marknader skulle jag säga. Lovande. Vi ska in och kika lite på specifika bolag där, för vi har ju idag att New Wave då höjer sitt rörelsemarginalmål där från 15% till 20%. Låter ganska offensivt, speciellt när det har varit en tuff konjunkturell marknad här. Vad säger du om deras höjning? Ja, det är väldigt positivt som jag ser det hela. Vi har gillat New Wave ett tag, och det har varit mycket baserat på att ja, men vi ser en bra möjlighet till tillväxt framöver. De har en bra balansräkning, vilket kan göra att de kan fortsätta förvärva där en del av tillväxten ska komma ifrån. Och att vi har sett en kontinuerlig förbättring av marginalen, att de nu höjer den så pass mycket. Det innebär att estimaten rimligtvis ska upp, och det borde också motivera att vi kan få se en högre värdering multipel på bolaget. Så att jag tycker att det här var en sista liten bit i caset för New Wave som är väldigt positiv och bör gynna både liksom, vi ser en liten uppgång idag, men det bör gynna långsiktigt också.
stundtals har man legat ganska nära, strax över det där rörelsemarginalmålet, 16-17% någonstans. Mm. Är det väl offensivt det här? Nej, jag tror inte det är väl offensivt, för de har ändå visat att de har liksom klättrat uppåt här. Så det är klart att det är offensivt, men det ska ett sånt här mål vara, och jag tror att marknaden kommer inte ta till sig detta över natt, absolut. Så det här kommer ju vara gradvis, men levererar de på detta så bör aktien också kunna fortsätta. Den har gått bra, absolut, men den kan fortsätta. Mm. Hittills idag leverans på 5% ungefär för New Wave, så kul på de där målen. Vi ska kika lite på andra bolag som du vill lyfta fram, bland annat Afri som gjorde en rejäl rapportsmäll när de då kom med sina siffror. Vad säger du om dem? Ser du mer uppsida där? Ja, det är ett bolag i det här läget. Det är lite svårt tycker jag att dra ut liksom vad man ska titta, vilka segment som är mest intressanta. Där. Man ser ju ändå att många investerare är lite tvekande, lite frågande egentligen hur det här ska hålla. Men tittar man på Afri då, generellt sett hyfsat räntekänsligt, lite mindre exponerat mot många stora megatrender som energiomvandling, effektivisering, olika klimatbitar, digitalisering med mera. Samtidigt som de då rimligtvis också på sikt, det är ingenting som sker här nu, här och nu, men lite senare också bör gynnas av en återhämtning vad gäller fastighetsprojekt med mera. Så här tror jag att det finns ett antal olika bitar som är gynnsamma för tillväxten samtidigt som det finns möjlighet för marginalförbättring, och då tror jag att det här är ett lågt värderat bolag. Så jag tycker den är intressant och ett lite annorlunda sätt att spela lite kanske långsiktig optimism gentemot fastighetsmarknaden. Ja just det, för fastighetssegmentet har ju varit, det var ju det som var lite svagt här nu i rapporten, ja. Men du blickar framåt. Ja exakt, och det är ju så marknaden fungerar. Klokt. Securitas då steg också på sin rapport, ett bolag som kanske har stått och stampat lite grann, hade ett stort förvärv och har liksom försökt införliva dem i sin verksamhet där. Vad säger du, man kom in under förväntan på resultatet, men ändå var kursen upp och utdelningen upp? Ja, men Securitas, det är ju som du säger, det är ett bolag som många ofta pratar om och det står och stampar, det händer inte så mycket. Men tittar vi på det nu så ser vi ju ändå att vi tror att marginalförbättringar ligger framför oss, och det är liksom, där har de också varit tydliga med sin målsättning. Man behöver inte pensla in det fullt ut för att vara optimistisk, men ser vi fortsatta marginalförbättringar, vilket jag tycker känns logiskt så att säga, och tittar vi då det i kombination med skuldsättningen nu som faktiskt har kommit ner under de målsättningar som de har, så borde det vara rätt så gynnsamt. Och tar man då ett investerarperspektiv där det ändå är en viss frågan som jag var inne på tidigare, vad ska man egentligen ha? Tittar man då på det här bolaget, kombinationen av att det är motståndskraftigt om det blir lite sådär småsvagt en period, vilket vi ändå ska räkna med att det är lite småsvagt ett tag, samtidigt som det då finns möjlighet till den här marginalförbättringen, då har du ett lågt värderat bolag som bör kunna gå ganska bra på marknaden som jag ser det här. Och fortfarande potential att förbättra sin lönsamhet? Liksom. Definitivt, definitivt. Imorgon ökar tempot i bokslutsrapporterna igen. Dessutom publiceras fältsprotokoll från policymötet 31 januari. Sofie Gräsberg tar oss igenom hållpunkterna för onsdag. På onsdagen blir fokus åter på rapporter och så blickar vi mot Fed igen. Men först Sverige. Under morgonen så får vi bland annat rapporter från Synsam, OX2 och Caliditas. Den sistnämnda har ju sedan ett år ett fullständigt godkännande av sitt preparat. Och fokus ligger på om man lyckas pricka sin guidning för försäljningen. Och vad man vågar säga om 2024. Vi får även fastighetsrapporter från Nyfosa och Coram. Den senare har ju precis sålt fastigheter i Köpenhamn. Även rapport från Enkon, Kopparbergs och Kambi. Och branschkollegan Better Collective släpper sina siffror efter Stockholmsbörsen stängt. På andra sidan Atlanten är det dags för otroligt indextunga Nvidia att öppna böckerna. Aktien har ju gått otroligt starkt och är upp närmare 50% bara i år. Och tittar vi över ett år så är det en uppgång på över 200%. Och den utgör ju nu en stor del av index. Förväntningarna på bolaget är höga. Vinsten per aktie väntas komma in på $4.60. En ökning med hela 700% jämfört med i fjol. Och efter att brittiska storbanken Barclays kommit med miljardsparåtgärder idag så väntar vi givetvis spänt på sektorkollegan HSBC:s bokslut som kommer under natten då den även är listad i Hongkong. Storbanken inledde ju året med miljonböter från Bank of England.
På makrofronten så får vi ta del av Feds protokoll från senaste räntemötet när centralbanken lämnade räntan oförändrad. Sedan beskedet så har ju förhoppningarna om en sänkning redan i mars sjunkit rejält. Men i protokollet vill vi ju se om vi får några signaler om när det kan bli aktuellt med sänkningar. Den senaste tiden har marknaden backat även på att få en sänkning i maj. Sannolikheten enligt Fedwatch just nu är på omkring 35%. Ja, vi ska ta och runda av den här sändningen alldeles strax. Vi kikar på börsen som taktar på breda index och storbolagen här hemma i Sverige är på varsin sida nollan just nu. I USA är det faktiskt lite tristare inför öppningen där. Mm. Men spännande med rapporten från Nvidia. Kanske kan det få hela Wall Street att lyfta eller sjunka. Kan säga det att aktien i alla fall är den mest handlade på Wall Street nu. Tidigare är det elbiltillverkaren Tesla som har haft den posten, men AI-hypen har fått Nvidia att bli populär bland traders och investerare. Och med det säger vi väl tack för idag. Det gör vi. Tack för att ni kikade. Hej då.